Ja, där gick det bättre. Den första bollen kan skicka. Ja, den bollen är bra. Fröjd kommer ut precis i rättan tid. Målet är övergivet och Hodo lägger den mot målen. Basic är där. Ja, Aldin Basic. Nästa boll här då som skickas in och där är Tjolom. Tjolom. Läge för Kabdi också att skjuta. Bra skott och returen. Dubbelräddning, trippelräddning ifrån Marcus Fröjd. Dystert ut. Bara några veckor sedan ser vad den här bollen kan ta vägen. Ja, nu fick han lite att göra i alla fall. Nick Wolters första aktionen för den holländska målvakten när Hugo Engström kommer upp. Kom igång. Ja, se om de får en bättre start på den andra halvleken här då. Mörk sticker fram den där bollen som är riktigt bra. Här är Bjerkebo i friläge. Och då är skottet mitt på Nick Wolters. Ja, där måste han ju såklart göra någonting bättre. Frisparksläge här. Och det blir Palomino och då är det 2-0! Suljic med sån där framfart igen. Fullföljer in i straffområdet och han får ju också foten på den bollen. Ja, det är nära att han kan utöka här för AFC. Däremot Abdulaziz som vinner den bollen till sig. Och här är det läge för Mörk att spela vidare. Bjerkebo får chansen! Ja, ett bättre avslut den här gången. Jakubo provar från långt avstånd. Han ser väl att Fröj inte riktigt är där han ska vara. Men Abraham försöker lägga mot mål och tar på Adolfsson och Wolters får hinna reagera och gör det bra. Doua. Ja, det där är riktigt vackert ifrån Emmanuel Doua. Ja, vilket mål. Ja, det är över och AFC vinner igen för tredje matchen på raken. Är det lite Solano-effekten?